halsen och att han verkligen släpper fram för manken bara sträcker sig framåt igen. Så att du känner att tredje, fjärde hals där, ja. Han är eftergiven i hela överlinjen, i hela sin hals. Ja, så bra. Att han inte trycker upp där tredje, fjärde halskotan. Där nere ska han vara. Där kommer återryckning på. Bra. Fin där. Och så ställer jag honom lite till vänster igen. Jag så att han inte får sitta till här nu. Ja, Johanna. Pengarna kom in i alla fall. Men jag skulle behöva en faktura. Ja, men jag skickade en ny hand då. Ja, vad bra. Nej då, jag har ju flyttat nu, men det